Så, välkomna tillbaka efter lunch. Nu ökar vi tempot lite. Nu har vi våra lightning talks, våra blixttal. Vi har gått igenom status för de här olika federationerna och nu är det olika intressanta saker som har skett. Och först ut har vi Urban. Så Urban, välkommen. Får gärna presentera dig. Tack Staffan. Jag ska prata om erfarenheter från SLLs anslutning till Sambi och jag heter Urban Jarl och arbetar som IT-arkitekt på Stockholms läns landsting och har varit hanterat vissa tekniska delar i vårt projekt. Erfarenheter, för att kunna beskriva dem så måste man ju då också beskriva vad de bygger på. Det gör att det blir egentligen två olika pass. Jag har fått dubbla tider av Staffan och det är jag väl tacksam för. Nej, okej. För drygt ett år sedan så startade SLL ett projekt gällande federation. Därför vi såg de problemen som fanns inom våra organisationer, landsting, stat, kommuner och liknande inom KSL, kommuner i Stockholms län. I det projektet ingick SLL. Det var Stockholms stad och det var också Internetstiftelsen. Internetstiftelsen som hanterade regelverk, infrastrukturen för anslutningstjänst, aviseringstjänst och metadata. En grund för det hela var också de 16 principerna för digital samverkan. Som kommuner, landsting, stat och privata utförare har kommit överens om i Sverige och som ska gälla. Status på vårt projekt är att idag, vecka 20 som var i maj ungefär, är vi i produktion med applikationen Beställningsportalen. Vi har ett antal användare. Den numerären ökar hela tiden. Ju fler vårdcentraler, utförare och så vidare ansluter sig och vill nyttja den här applikationen. Beställningsportalen som är en applikation för att beställa hjälpmedel för patienter. Olika typer av hjälpmedel. I och med det här så var vi då först i Sverige i Sambi-federationen. Mer om själva Sambi, men också om vårt projekt och vad vi har gjort, finns att läsa på sambi.se. Vi hade ett antal mål som skulle uppfyllas. Vi skulle se till att användare från olika organisationer på ett enkelt sätt och ett effektivt och ett säkert sätt kom in i en Sambi-federationsansluten applikation. Det har vi uppfyllt. Användaren ska bara finnas registrerad på ett ställe. I den egna organisationen. SLL-anställda i SLLs användarkatalog. Stockholms stads användare i Stockholms stads användarkatalog. Du loggar in en gång. I och med det så har du också möjlighet att få single sign-on för alla de efterkommande applikationer i Sambi-federationen. Men man loggar också in med hjälp av sitt egna tjänstekort. Vi inom SLL loggar in med vårat. Stockholms stad loggar in med sina. Vi har tillit till varandra. Vi litar på varandras sätt att logga in. Vårt sätt att hantera säkra personposter. Ett annat krav också att den här applikationen ska kunna rullas ut pö om pö. Det är omöjligt att inom landstinget byta ut en applikation över en natt, göra en stor big bang. Det fanns inte och finns inte i våran värld. Och det har fungerat bra. Tillitsdeklarationerna som nämndes tidigare under förmiddagspasset har vi gjort både för tjänster och organisationer. Alla avtal som har behövt hanteras är underskrivna. Där hade vi ett stort problem innan landstinget därför att det är en stor organisation att hitta rätt person som skulle skriva under det här. Och genom att det är en politisk organisation så kommer också politik in. Jag har den rollen, kan någon tänka sig. Men får jag det? Det är kanske någon annan som är utpekad. Någonting som också är viktigt är ju processerna. Helt plötsligt har vi en lång kedja av intressenter som ska på något sätt skaka hand med varandra vid olika tillfällen. Vid support, vid incidenter. Vi sammanförde de olika supportorganisationerna som fick träffa varandra. Allting är mycket lättare om man har ett ansikte på någon när man ringer upp
när olika supportdeskar pratar med varandra. IS-miljöerna. Ja, infrastrukturen måste ju vara klar och stabil. Och det är den. Det finns test, acceptanstest och produktion. Det finns också processer, som Robert sa tidigare. Vi har en Change Advisory Board som hanterar förändringar. Inte bara infrastrukturen, utan även när det gäller regelverk och dokumentation och de delarna. För att underlätta för nästkommande applikationer så har SLL tagit fram en checklista med ett antal punkter som vi då i vårt lärprojekt kom fram till och fick arbeta om hela tiden för att finna nya lösningar. Vilket gör att nästkommande kan mycket enklare och snabbare komma till en färdig ansluten applikation. Federation, SAML, SAMBI. Det är relativt nya begrepp för oss inom landstinget. Därför håller vi på att etablera rollen federationskoordinator. Det måste finnas stöd för alla som vill in i en federation. Det måste finnas stöd på hemmaplan för det. Det måste finnas stöd om de som kan förstå på ett enkelt sätt kan förklara vad det här innebär. Både vad det innebär tekniskt att koda, men också vad det innebär fördelar för verksamheten att gå in i den här världen. Vi förespråkar också att federation ska finnas med i alla upphandlingar inom SLL. Sambifederationen ska stå där som ett krav. Och det börjar fler och fler att anamma. Vi arbetar också med att hitta nästa applikation. Det är ett stort arbete. SLL har så många olika grenar. Vi pratar bland annat med SL Trafikförvaltning. De är väldigt inne på det här. Vad vi då säger är att när ni går in i det här, gör det inte svårare än vad det är. Under vår projekttid så vet jag inte hur många gånger det har sagts på projektmöten. Gör det inte svårare än vad det är. Det här är ett annat sätt att logga in. Det är ingenting annat. Applikationer behöver bara kanske lägga till en liten snuttkod. Så är det klart. Det stora arbetet har varit administrativa. Tillit och hitta rätt personer som ansvarar för olika saker. Vi pratar också om Sambifederationen. Då blir du identifierad och kommer in i hallen. I hallen finns det ett antal olika dörrar. För att komma in i de dörrarna behöver du troligtvis mycket mer information. Du behöver kanske din roll, du kanske behöver en adress, du kanske behöver någonting annat. Det kan du hantera med samma teknik, med samma samhällsstandard. Men det är inte det initiala samhällsintyget som kommer när du loggar in första gången. De attributen som du behöver för att bli identifierad, de ska vara få. Det ska inte vara en stor massa med information. För det behöver du i 99% av fallen inte ha. De kan du hämta senare. Utbilda. Utbilda inte bara de som ska använda applikationen via federation. För det är bara en liten, liten del. Den går väldigt fort. Utbilda verksamhetsfolk så de förstår det här. Utbilda supportpersonal. Utbilda dem på rätt sätt. Ta in kompetens. Prata med Sambi. Prata med andra som har arbetat med det här med federation. Så att hela nätverket, hela blobben med kompetens ökar. Gör inte det här själva. Vi hade inga andra vi kunde prata med när det gäller landstingskollegor eller liknande. Vi tog hjälp av olika företag. Som ni såg i första bilden, applikationen kom från Kentor. De hjälpte oss jättemycket. De hade en enorm kompetens. Phoenix hade också enorm kompetens som hjälpte oss. Sambi hade det också. Tillsammans så blev vi en stor, stabil grupp med hög kompetens. Dra nytta av det, ni som vill fortsätta.
Vad vi fick på köpet, det var också ordning och reda. Tillitsgranskningar eller tillitsdokumentationer som sen skulle granskas innebar att verksamheterna fick se över sina processer, se till att det fanns säkerhetssystem, se till att underleverantörer som kanske driftar applikationer hade rutiner för hur de skulle hantera supportande ärenden och liknande. I och med det här så höjdes informationssäkerheten ganska så kraftigt. Och efteråt så tycker de det var jättebra. När vi höll på med det, då var det mest en pina. För det är jobbigt. Men det här gjorde, vi var först, vi kallade det själva ett forskningsprojekt eller ett lärprojekt. Vi hade ett nära samarbete med Sambi. Vilket innebär att den här tillitsgranskningen, den här dokumentationen som från början var enorm, nu har sjunkit ner till något hanterligt. Jag vet inte om Stockholms stad kommer närmare senare, nämnade senare, men då sa vi något tillfälle att skulle de skicka in all den dokumentationen som Sambi krävde sin tillitsgranskning, då blev det en järnvägsvagn med papper. Så var det i början. Nu är det mycket enklare. När det gäller federation och det arbetet för att ansluta den som bedrivas i ett projekt, så är det så att det är inte bara 50% processer. Det är inte bara 50% teknik. Det är också 50% förtroende och tillit. Vi måste lita på varandra i projektet. Vi måste lita på varandra som ska nyttja det vi levererar. Vi måste lita på våra organisationer. Och en stor organisation är det här sista. Det är tricket att få till. Ett av de grundläggande målen för vår leverans var att få våra användare där ute, hemtjänst, hemsjukvård, vårdcentraler och liknande, att slippa en kortlek av olika e-tjänstekort. Så är det där ute. Det vill vi ifrån, och i Sambi-federationen har vi en möjlighet att komma ifrån det. Vi vill bara komma ner till ett kort som ska användas överallt. Tack. Ja, en heroisk insats från er sida. Vi vet hur mycket jobb det har varit att komma så långt ni har kommit. Vi har lite frågestund på slutet sen då, så att nu tar vi den andra medlemmen i Sambi, Tommy. Ensam medlem. Det är min presentation här direkt, eller? Ja, det ska jag. Sådär, tack. Tommy Almström heter jag, jobbar på Stockholms stad på stadsledningskontorets IT-avdelning som det så vackert heter. Jag har jobbat mycket med behörighet och access, och federation är en av de sakerna som jag jobbar med då. Jag har naturligtvis samma erfarenheter som Urban har till stor del, men jag har hoppat på lite grann och jag ser lite andra utmaningar också och vad federation inte är. För det är precis lika viktigt faktiskt, och en del andra saker som vi behöver ta upp, inte ensamma, utan vi kanske ska göra det på något sätt, bättre sätt tillsammans. Jag tror nämligen att det är bättre. Så här pratar man om federation, singularis. Så är inte dagen. För våran del så pratar vi inte bara samhällsfederationer. Vi pratar om videofederationer, Skype for Business eller Lynk. Vi har sådana saker där vi måste jobba över från Stockholms stad, där vi håller på med vård och omsorg. Och ska till exempel vi ha en patient som flyttar mellan boendet till sjukhuset och så fram och tillbaka. Det heter gemensam vårdplanering. Sist jag hörde det. Det kan heta något annat numera. Men det betyder att vi har olika organisationer som ska kunna prata med varandra, och det handlar om slutanvändare, det vill säga patienten. Ja, det måste vi kunna göra på effektiva sätt. Ja, det är FS-federationer och det finns massor med andra. Men här idag är det väldigt mycket samhällsfederationer. Dessutom måste vi också ha perspektivet att vi har federationer in svensk elinformation in mot staden, och så har vi 60 e-tjänster. Men det jag har mest jobb med, för de är lättast. De som är utåt, det är de som är svåra. Det vill säga att vi går från Stockholms stad till någon annan stad. För då kommer vi in, när vi börjar prata om saker, när vi kommer in i olika system som Stockholms stad inte har kontroll över. Stockholms stad har bra kontroll över sin interna struktur. Men jag kan inte gå in till landstinget och säga, du, vi tycker att ni ska uppgradera en applikation, för den stödjer, liksom, vi har kört ut IE11.
Och de säger, nej, vi kan inte. Den stödjer inte det. Det här är riktiga problem. Att kunna göra de här sakerna. Så det stora problemet är federationen som går utåt. Vad är det vi ska ta med oss för att komma dit? Hur ska ni kunna lita på oss att det här är en tjänsteman från Stockholms stad som gör det här i sitt uppdrag? Och vad behöver vi för att få med oss över till applikationen på andra sidan? Och slutanvändaren är bara intresserad av en sak. Jag har loggat in på datorn, jag startar applikationen och sen ska det inte hända något. Det som Urban pratade om när vi pratade om utbildning förut här för användarna, när vi har gjort det här och gått ut, så har vi haft det här i pilot naturligtvis. Och när man då visar att först fick de börja med att logga in i en applikation med användarnamn och lösenord. Och så utbildar man där och så säger man, när ni går in i verkligheten nu, då kommer ni aldrig mer se det här. Och de säger, vänta, varför gjorde vi inte det här från början för då? Single sign-on syns inte. Vi måste jobba som galningar för att ingenting ska synas. Det är det otacksamma arbetet som ni har framför er. Men för att kunna göra det så måste vi kunna lita på varandra. Och då betyder det att vi måste ha massor med andra saker som det som du pratade om alldeles nyss i presentationen innan här. Så vad är det för någonting? Ja, det är ju, här vet ni ganska mycket då, att vi gör det här oftast över organisationsgränser, så jag pratar utåtgående i det här fallet då. Men för att kunna göra det, och det här är den viktiga delen, ja, det är flera som har varit inne på det här, vi måste ta ansvar för våra användare. Exakt hur de här drivs, vad har de för identiteter, vad har de för behörighetsstyrande attribut, vilka är det som ska få utnyttja det här. Vi har i Stockholms stad allting outsourcat, vilket betyder att den här tillståndsgranskningen, så var vi tvungna att gå ut till våra leverantörer. Och de var tvungna att redovisa sina LIS-system. Hur de hanterar våra miljöer. Hur kontrakten ser ut. Det här var inte en lätt uppgift kan jag säga. Det har tagit en bra stund för att få till alla de här sakerna. Ni måste ha koll på er egen miljö. För längre fram i framtiden så är det här den vägen vi kommer gå. Ni måste ha koll på identitetshanteringen. Hur ni gör det här. Ni måste följa rutinerna. Ni måste ha revisioner själva. Internt. Vi kan ju se att det tror jag nog att Staffan kommer att prata om sen, att just LIS-system och annat sånt här har varit en utmaning, kan vi säga, för många organisationer. Då är inte de kanske övergripande, utan det kanske finns bitar någonstans. Ja, vad är det bra för då? Ja, naturligtvis så är det förenklingen för våra slutanvändare. Användarna behöver inte komma ihåg olika användare i den här lösenord. Men den stora delen för er som är tjänsteägare, ni som har applikationerna, ni slipper ju allting av det här. Jag har glömt mitt lösenord. Det har ni nu helt plötsligt sagt. Wow, det här fick vi. Det var någon annan som tog hand om det här. Det gjorde användarorganisationen. För ni litar numera på intygen som kommer in. Det här är en stor kostnad, eller hur? Plus att säkerheten flyttas in till de som äger identiteten. Den dagen någon i Stockholms stad inte sköter sig, stängs kontot av. Pang! Har vi låst dig från alla tjänster som använder federation. Finns ingen annan väg att komma in. För om jag går direkt till tjänsten så kommer de peka mig tillbaka. Och då kommer vi säga att nej, du får inte använda den här. Använder vi certifikatsinloggning så har vi en fördröjning som kanske inte kommer fram. Alltså det vill säga att jag har ett cert på ett kort, jag stoppar in det. Och även om jag har stoppat användaren i Stockholms stad så har kanske inte certifikatet blivit spärrat, kortet återkallat. Den här delen måste man ha med också i säkerhetsaspekter. Och vi vet att vi sköter de här sakerna bra, men det kan finnas en fördröjning ibland utifrån de här. Har man, pekar man in att det här inne ska skötas, står det där inne och vi ska lägga krutet. Och naturligtvis för användaren, de är bara intresserade av single sign-on som jag sa förut, om de kan få det. Vad behöver vi? Ni måste förbereda era tjänster. Vi kräver alla applikationer som vi använder i staden ska gå igenom informationsklassningen, internt, externt. Ska du göra en upphandling, informationsklassning? För det kommer bestämma hur ska du få logga in, vilken information ska finnas där och så vidare. Vi måste lära våra verksamheter informationsklassning. Och det betyder att ni måste ha en organisation som hjälper dem, för de kan inte det. Det finns en, om man inte är van vid det här, så har faktiskt SKL lagt upp något som heter Klassa. Gå och titta på det. Det här är åtminstone i grunden om ni inte har någon sån, någon som är fanatiker inom er organisation för att kunna gå vidare med det. Det är en bra början om inte annat. Sen måste vi, precis som Urban sa också, stöd från, jag kallar det förvaltningsobjekt, för det är vad vi kallar det inom staden. Ni måste stödja era verksamheter med det här, för de förstår inte varför de ska göra det. För de tycker att det är fördyrande. Vad kommer det här betyda för budgeten? Kommer vi fel in i budgetprocessen så ligger vi 1,5 år bort. Vi kommer in i prioriteringslistan av förbättringar i applikationen.
där de inte tycker att federation kanske var top notch eller låg nummer ett i den här listan av prioriteringar. Vi måste prata om flytta fokuset som applikationsägaren har till att det som vi som organisation har. Du måste upp på helikopternivån och påverka alla. För det här är någonting som gör någonting som är bättre för alla oss som jobbar genom organisationen. Oj, den gick fort. Och som också Urban touchade på. Vi måste ha kommunikation till alla berörda på något sätt. Och det är både läromedel, stöd och på alla möjliga nivåer som behöver göra kommunikationsera. Ja, vad det inte förenklar då? Allt låter ju mycket bättre, eller hur? Federation är ett autentiseringsförfarande. Ingenting annat. Än så länge. Auktorisation. Now we're talking. Det här är svårt. Det betyder att du har behörigheter. Det hjälper inte federationen med till stora delar. Vi ser väldigt få applikationer idag som förlitar sig på den informationen som kommer i intyget och säger att ja, men nu kommer Tommy, han är sjuksköterska, då ska han få göra. Det, så är det inte. Utan vi är i en miljö som har många gamla applikationer som kanske inte var uppfödda riktigt på det här tusendet ens en gång. Vilket betyder att de måste någon gå dit, man måste lägga upp en användare, de får ett användar-ID, de får någon sorts behörighet eller roll. Vi kommer inte undan den än så länge. Innan vi får det här att flöda hela vägen så har vi en bit kvar. Så det förenklar inte någonting av det som fortfarande ger dig rättigheter att göra någonting i en annan applikation. Vad betyder det här nu när vi tittar i framtiden? Vi kan se att vi får mer och mer tjänster som inte ligger inom våran IT-avdelning eller våran IT-infrastruktur. Det betyder ju också att vi har varje sån tjänst betyder att vi lägger till någonting med det som heter identitetshantering. Det måste finnas en användare där. Och det måste finnas en användare där. Då behöver man information som är korrekt där. Och de behöver antagligen behörigheter. Och så tar det igång en. Och nu börjar det kosta pengar. Mycket pengar. Och det här måste vi lösa på något sätt. Och då finns det lite framväxande. Jag vet att det var, vi tog upp den förut. Någon här från, om pratade om SKIM. Det här är en SKIM 2.0. Det finns en standard. Titta på den här. Det är en tvådelad, precis som alla andra saker. En som är en servicesida, en som är en klientsida. Men då kan vi få det här att gå över. Och det går över internet. Man behöver inte en direkt koppling mellan två olika personer eller två olika organisationer. För vad är problemet? Ja, om vi tittar på Stockholms stad, jag har ett förvaltningsobjekt som inte äger någon huvudtaget, någon IT-infrastruktur. Det är ganska spännande. Så allt jag gör är utåt från Stockholms stad. Och vi har hittat ungefär under det här året som det här förvaltningen har funnits, så har jag hittat ungefär 35 applikationer där vi har ett antal tusen användare som ligger i applikationer och system som inte tillhör Stockholms stad. Och när jag går ut till dem och frågar, hej, jag vill ge mig en lista över alla användare som finns i alla applikationer som tillhör Stockholms stad. Så kan det vara problem att presentera det. Vad betyder det? Är vi användare där borta? Är vi behörigheter där borta? Det betyder att när de slutar i Stockholms stad så försvinner de inte därifrån. Om inte den interna organisationen tar hand om det. Och tyvärr vet vi ibland att inte det funkar alldeles fullt ut. Det här måste bli bättre. Särskilt om vi får fler och fler tjänster. Mål eller vad vi nu kallar det för någonting i framtiden. Då. Jag hoppas också att tjänster i framtiden kan ta mer information mer dynamiskt. Genom att man har tillräckligt med information när man kopplar upp sig mellan de här i sådana fall. Då. Men som det ser ut just nu så är vi inte riktigt där än så länge. Och jag vet att i den här gruppen vi har haft på Sambi så har vi haft lite olika approach till det här också då. Där några säger att vi vill inte ha någonting. Medan andra säger, varför inte ge dem det de har så de kan göra någonting med det? Och där kommer vara en avvägning vi kommer få prata om i många sammanhang tror jag. Utifrån att vi har olika synpunkter eller synsätt på de här också. Skiljer också på när vi har integration från maskin till maskin. Som också kan finnas i federationsperspektiv. Medan om en användare loggar in mot en applikation. För det är en stor skillnad på hur vi applicerar teknologin. Hur meddelanden utbyts. För då kan man titta på, om jag bara loggar in en gång, då kan meddelandet kanske vara stort. Har jag en webbservice som pratar med en annan webbservice eller något annat sätt här inne, då kanske man inte ska skicka lika mycket information varje gång utan vara precis det som behövs för att minska det som vi transporterar över den här. En minut, för den slutar. Min tid är över. Så det här är lite annan aspekt med det. Men jag känner att vi jobbar. Det vi måste komma på med att vi har ingående för sådana som kommuner eller landsting annat. Det är våra medborgare och de som icke är medborgare. Hur gör vi när vi inte har ens ett nationellt ID?
Och de inte har ett nationellt ID, men de måste komma åt någonting som är skyddsklassat hos oss i staden. Vilka metoder har vi då? Hur ska vi göra det här? Ja, fantastiska erfarenheter. Tack så mycket. Tack. Lite tema och Anders, du ska prata lite om kostnader. Jag är väldigt nyfiken på att se vilka kostnader. Mm. Hej allesammans. Anders Björk heter jag. Jag ska prata om federation och vad det kostar de närmaste 7 minuterna. Tänkte börja berätta lite om mig. Jag jobbar som lösningsarkitekt på Phoenix ID. Jag driver federationsutvecklingen på vårt bolag. Jag har varit med och anslutit både Stockholms stad och SLLs respektive IDPR till den här samfederationen. Jag älskar verkligen mitt jobb, men jag har även ett liv utanför jobbet. Och där älskar jag ishockey och framförallt Södertälje SK. Det går väldigt bra för oss just nu i serien. Vi leder! Frågor tar vi sen. Ja, federation. Vad kostar det? Då kommer en del säga att jo, men en federation kan man väl sätta upp helt gratis. Det handlar ju bara om att koppla ihop en SB och en IDP eller flera SB och IDP. Det finns jättebra programvara där ute som är open source och koppla ihop det. Men är det så enkelt? Ja, min erfarenhet säger väl inte att det är riktigt så. För när man börjar jobba med federation, autentisering, så finns det lite kringprocesser som man nästan alltid stöter på. Nu kommer jag säkert få smäll på fingrarna om någonting, för en del säger att det där är inte federation. Men det är ändå processer man behöver ta i beaktande. En sån process då är själva autentiseringsmetoden. Vi har väldigt många system inom vissa sektorer som kräver någon typ av stark autentisering. Vi har pratat mycket om e-legitimationer tidigare. Det kan också vara någon typ av tvåfaktorsinloggning till exempel. För att få den här starka autentiseringen behöver jag aktivera den på något sätt. Och visst, jag kan låta min supportavdelning eller en specifik avdelning inom mitt företag göra det här. Men jag kan också låta användaren göra det här själv och sköta den här processen själv via en självbetjäningsportal, så kallad self-service. En sån självbetjäningsportal kan man också använda om man till exempel efter semestern har glömt sitt lösenord och vill gå in och resätta det där lösenordet. En väldigt vanlig fråga när man kommer ut till företag och börjar jobba med det här med federation, det är att de säger att men mina interna användare som sitter, har loggat in på mitt företags nätverk och sitter på en betrodd dator, ska verkligen de behöva autentisera på ett starkt sätt? Nej, kanske inte. Vi kanske litar på deras inloggning redan. Då kan man göra som så att man sitter du internt, då får du en svagare form av autentisering som blir enklare för slutanvändaren. Däremot om du sitter utanför ditt företag, då lägger vi på den här starkare autentiseringen, så kallad händelsestyrd autentisering. Det här måste ju inte vara IP-baserat, nätverksbaserat. Det finns ju flera olika parametrar man kan ta in här. Det kan vara vilken enhet du sitter på, till och med vilket land du sitter i. Tommy sa ju något väldigt bra under förra presentationen. Det finns massor av system där ute som inte kan ta all information i samhällsbiljetten, skapa upp ett konto första gången jag loggar in. Du måste finnas i systemet innan du loggar in. Och har du då 10, 20, 30 system, då börjar det bli en ganska jobbig process att göra det här manuellt. För du får gå in och skapa, du får gå in och ändra, du får gå in och ta bort de här kontorna när personen slutar på företaget. Så, en liten summering då. Ja, federation kommer att kosta. De här processerna kommer att kosta pengar. Så är det. Men det finns sätt att reducera kostnaderna. Det finns väldigt bra kommersiella produkter på marknaden som kan hjälpa dig med de här olika delarna i det här. Och som jackar in på ett smidigt sätt i varandra. Som liksom inte tummar på säkerhet, som inte tummar på flexibilitet, men samtidigt sänker dina kostnader. Och se till att du kan få en säker identitet, en säker inloggning, säker åtkomst.
Jag tänkte avsluta med att berätta lite om Phoenix ID eftersom vi är ett ganska nygammalt bolag kan man säga. Vi erbjuder då produkter inom säker identitet, inloggning och åtkomst. Och vi förvaltar även produkter då som har utvecklats av tidigare bolaget som heter Nordic Edge. Så det är Phoenix ID. Besök gärna vår hemsida phoenixid.se om ni vill ha mer information om oss. Tack. Tack. Bara passa på med en fråga då innan nästa Anders kommer. Vad kan man göra för att reducera kostnader? Alltså rent konkret, du ser produkter, men vilka största kostnadsbovar ser du här i sammanhanget? Självbetjäningen är ju ett sätt att reducera dina kostnader så att du får ner supportkostnaderna. Det är ett sätt. Provisionering, göra någon form av automatiserad provisionering så du slipper gå in och skapa, ta bort användare från respektive system och ha någon automatiserad process kring hela livscykelhantering menar du? Precis, precis. Mm. Så det är två konkreta exempel. Det finns flera. Snabb fråga från publiken. Om icke så ber jag att få tacka så mycket. Tack. Tack. Nej. Jo. Så, om vi har pratat mycket nu om IDP-sidan så tänkte jag prata lite om SP-sidan. Och om IDP-sidan är platsen för standardprodukter så tycker jag som applikationsutvecklare SP-sidan är platsen där man ska ha någonting som fungerar med applikationen. Jag heter också Anders då. Det är tre Anders på rad här tydligen. Så jag är Anders 2, är väl dagens epitet då. Och jag har varit med i det här pilotprojektet för Sambi och dragit in beställningsportalen. Och det tänker berätta om den SP som vi utvecklade där. Men först så vill jag prata lite om autentisering och auktorisation i .NET-miljö. Beställningsportalen är en ASP.NET-applikation. I .NET-miljö så finns det ända sedan .NET barndom för 10 år sedan inbyggt stöd för autentisering och auktorisation. Det finns massor av varianter för autentisering. De landar alla i att man etablerar en current identity. Som innehåller vem är jag och alla attribut man har fått in då via ett samhällsintyg eller vad det nu är, eller via federation. Sen finns det inbyggda metoder, ett antal olika, för auktorisation. Som .NET-utvecklare så vill man jobba med de här. Man vill att även om man har en federativ inloggning så ska man få sin current identity och sen kunna köra som vanligt. För då har man stöd av hela säkerhetsmekanismerna i .NET. Det som saknas här på listan på vänstersidan är Saml 2, som är den stora standard vi pratar om idag. OpenID Connect och OAuth 2, de här som vi har berört lite grann, de finns. Men Saml 2, där är det tomt. Det ser man också om man startar en ny webbapplikation, skapar en webbapplikation i Visual Studio, en helt tom, så får man upp en mallsida för inloggning som ser ut så här. Man har stöd direkt i mallen för inloggning med användarnamn och lösenord. Man har stöd direkt i mallen för inloggning med Google, Facebook, Twitter och Microsoft. Men alltså, jag vill ha mer Saml här. Saml 2 ska stå också som en möjlighet. Och det var det vi ville bygga. Om man tittar under skalet så ASP.NET är liksom, ja, den klumpen kan vi säga. Har ett pluginsystem där det finns färdiga plugins från Microsoft huvudsakligen. För OAuth 2, Kerberos, VS Federation, OpenID Connect och så vidare. Och sen kommer man med en typisk samhällösning. Om man tittar på Shibboleth så ja, det är en separat tjänst om man ska ha Shibboleth och rulla på Windows som ska installeras separat, konfigureras separat och den passar inte riktigt in. Man behöver göra någon form av integration eller man sätter en Shibboleth framför som en proxy på en annan server. Det här tyckte vi kändes för krångligt. Vi vill ha någonting som jackar i direkt. Så det var det vi byggde. Det lib som vi kallar för Kent Roth Services är byggt native.net, bygger på Windows Identity Foundation. Det är nämligen så att Microsoft har ju gått VS Federation spåret och inte Saml 2 spåret. Men i VS Federation har de stöd för Saml 2 tokens, så liksom hälften av Saml 2 stödet finns där. Så vi byggde vidare på det. Sen för att det ska vara lätt att jacka in, så den här bilden har jag medvetet förenklat lite grann. Det är faktiskt så att Microsoft har inte bara en pluginstruktur. De har
flera olika generationer av hur sådana här säkerhetsplugins fungerar. Så vi byggde 3 stycken som passade olika generationer webblösning. En IIS HTTP-modul, den fungerar att köra på alla IIS-sajter och är väl betraktad som äldre teknik. En MVC-kontroller som ger väldigt snabb start. Min första idé faktiskt på det här föredraget var att 7 minuter. Jag hinner från File New Project till fungerande federation på 7 minuter. Men jag vågar inte därför att shake internetuppkopplingen lott så hinner man inte. Men teknikbiten kan vara så enkel om man har rätt verktyg som jackar i enkel i miljön. Owen är den modernaste av de här 3 och mest kraftfull. Det är den som ligger bakom de här knapparna på förra sidan. Men den är också mest komplex att jobba med. Under det här så finns det ett gemensamt core-bibliotek som alla använder sig av. Så att det kan man också jobba mot om man inte vill gå mot någon av de här färdiga. Sen om man tittar på funktioner då. Filosofin, alltså det vi är ute efter, vi vill brygga på något sätt ASP.NET-världen och SAML 2-världen. Tittar man på de SPR som finns och tittar på Shibboleth så tycker jag den ser ut så här ungefär. Den täcker SAML 2 fantastiskt bra, men den når inte riktigt ända fram på ASP.NET-sidan. Vi börjar från andra hållet. Vi har aldrig haft ambitionen att täcka hela SAML-standarden, för den är jättestor. Utan vi täcker mot ASP.NET. Det ska vara lätt att jobba där. Och sen täcker vi en bit av SAML 2. Kan man ju fundera på om det där räcker. Ja, om det är SAML 2 inte, som är den bit av samhällsstandarden som är utpekad och används i de flesta fall, så räcker det väldigt långt. Om man vill använda det här då? Ja, licensen för det här är LGPL, Lesser General Public License. Vilket betyder användaren fritt fram även i kommersiella produkter. Men man kan inte plocka källkoden och stämpla sitt eget företagsnamn på den och sälja den utan att erkänna att man har tagit vår kod i botten. Den rekommenderas idag av ThinkTecture Identity Server som är på .NET-plattformen den ledande ID-servern för OpenID Connector OAuth 2. Här är vi inne på en del av lösningen på bryggning mot mobil. OpenID Identity Server 3 är en jättebra autentiseringslösning för mobilappar. Den kan i sin tur använda OAuth Services för att autentisera mot en SAML 2 IDP. Källkoden ligger på GitHub. Vi har i dagsläget 100 forks, alltså 100 personer externt som har tagit en kopia på koden för att jobba med den. 18 stycken från 4 världsdelar tror jag, som har varit med och utvecklat officiell versionen idag. Binärpaket som ligger på NuGet har 6300 nedladdningar. Det jag glömde skriva in här också är att det finns en test-IDP som ligger på stubbidp.kantor.se. En jätteosäker IDP. Den innehåller formulär där man får fylla i vilka attribut man vill ha. Suverän att koppla sin utvecklingsmiljö till. För man slipper hålla på och mecka med kort och så vidare. Om man tittar framåt så är aktuell version idag 0.14.0. Att det är nolla där först betyder att API:et inte är helt stabilt. Vi har några förändringar i konfigurationssyntax och så som vi fortfarande vill införa. Men säkerhetsmässigt är det fullgott. Vi har hela tiden filosofin att all funktionalitet som finns där ska vara helt rätt säkerhetsmässigt. Och sen bygger vi på funktioner i lagom tempo. Nästa steg, release 1.0.0 och single logout och sen så ytterligare en API-modul för nästa generation webbplattform som Microsoft släpper i februari. Tusen tack, du höll tiden jättebra. Fråga bara, är den här som ni, koden ni har till beställningsportalen nu som används ja, i Zambi? Det är den som ligger i beställningsportalen och även ytterligare applikationer som vi kör åt landstinget. Ja, så ni ser att det här är en kod ni kommer använda framöver. Även andra sammanhang. Det tänker vi i högsta grad göra. Och jag vet att det finns användningar både hälsosektorn i Tjeckien, USA. Ett antal universitet i USA använder. Argentinarna vet jag inte vad de använder den till. Men de är intresserade. Israel har inte heller koll på. Det är spridd och använt. Ja, jättekul. Tack. Ja, då var det Conny. Ja. Du har lite tankar kring hantering, säkerhetshantering då. Precis, då ska vi se hur du har det en pdf som skulle igång, va? Ja, jag ska hjälpa dig. Så om du börjar prata så ska jag. Jag säger om jag är så länge då. Kul att se många kända ansikten för mig. Federationsvänner är vi allihopa.
Conny Ballas heter jag, arbetar som säkerhetskonsult på Satessa. Vi är ett oberoende informations- och it-säkerhetsföretag. Vi brinner ganska mycket för det här med federationer i Sverige och utanför Sverige. Jag ska prata om någonting här som kan verka som en liten insnöad del av federationen. Men det handlar faktiskt en del om hur man bygger tillit till saker och ting. Alltså hur hanterar man känsligt nyckelmaterial i en federation? Och det jag kommer hålla mig på de här 7 minuterna, det är liksom känsligt nyckelmaterial här. Alltså signeringsnycklar hos IDP:er som skapar de här samhällsintygen och något som signerar metadatat. Hur kravställer man det här skyddet liksom av det där? Hur kravställer man kvaliteten på sådana nycklar? Det tycker jag är lite intressant. Får se om ni tycker det är lika intressant som mig. Tittar man i e-legitimationsnämndens tillitsramverk 1.3 så säger man så här. Känsligt kryptografiskt nyckelmaterial som används för att utföra e-legitimationer, identifiera innehavare och ställa ut identitetsintyg ska skyddas så att. Och så finns det ett antal punkter där. I praktiken betyder det här att man ska skydda det här och producera det här nyckelmaterialet i en kryptografisk hårdvarumodul där man säkerställer kvaliteten på nyckelmaterialet. Bara en sån sak som hur skapar jag nyckeln? Hur vet jag att det är tillräckligt bra slumpdata som ingår när jag skapar den här nyckeln? Och vad händer när jag tar en nyckel ur drift och ska ersätta den med en ny nyckel? Det här kravställer man. Alltså inte bara liksom var har jag nyckeln utan kvaliteten på nyckeln också. Och jämför med Sambi då, tillitsramverk 1.2, det är samma sak där. Det är första meningen som skiljer. Det står medlemshantering av känsligt kryptografiskt nyckelmaterial ska skyddas så att. Och sen så är det samma kravbild. Så att här har funnits en ganska liklydande definition på hur man ska skydda det här kryptografiska nyckelmaterialet. Men en sak som jag funderar lite grann på då, det är om man tittar på Sambis tillitsramverk 1.3. Där är en liten skillnad på det här då. Här har man fokuserat lite grann mer på ett riskbaserat arbetssätt för man ska skydda det här med nyckelmaterialet och producera det. Man tänker sig att man ska göra en riskanalys och sen utifrån resultatet av den riskanalysen så väljer man utifrån det vilka skyddsåtgärder jag ska applicera. Det vill säga det här är lite mer öppet så att det här är en lite mer riskbaserad approach. Som inte är huggen i sten så här ska det vara. Så att här finns en skillnad i liksom vilken approach man har till det här nyckelmaterialet. Och man kan fråga sig om jag säger varför är det viktigt det här nyckelmaterialet? Ja, en sån här signeringsnyckel kan göra ganska mycket skada. Det är egentligen därför man är intresserad av det här. Jag kan ha en jättefin identitet men kommer jag över en IDP-signeringsnyckel så kan jag skapa mina egna samhällsintyg. Det är därför det här är intressant. Så att jag säger inte liksom att det här är rätt och det här är fel. Här är en skillnad. Det har tillkommit en skillnad i hur man ser på det här nyckelmaterialet. Tittar man då, vad är det som står i Sambis tillitsramverk 1.3? Ja, det står betrodd part ska skydda kryptografiskt nyckelmaterial omfattande min signeringsnycklar för och bland annat identitetsintyg. Och sen finns det en hänvisning till bilaga 2. I bilaga 2 står det att medlemmar i federationen ska skapa, hantera och förvara sina krypteringsnycklar i enlighet med de krav som ställs i Sambis tillitsramverk. Så att det är inte alls lika tydligt som det har varit tidigare. Utan det är en lite mer öppen approach till vad det här betyder då. Och då kan man ju fråga sig, vad betyder det här då? Ja, beroende på vem som granskar den här intygsuppföraren så har man olika kravmassa på sig. Om e-legitimationsnämndens granskningsgrupp granskar den här intygsuppföraren så kommer man att komma med den större kravmassan. Ganska Sambis granskningsgrupp, den här intygsutföraren, så är det inte samma. Utan då har man med den här riskbaserade approachen. Och jag tänker lite grann så här då att jag skulle gärna vilja fundera vad kan det här betyda på längre sikt? Om det här identitetsintyget ska användas utanför Sambifederationen. Så att jag vill använda en tjänst i ett annat land. Vi pratar IDAS då. Vad betyder det här att man skiljer sig på det här sättet? För det är en skillnad hur man har talat om hur man ska skydda de här kryptonycklarna som faktiskt är en ganska känslig del av de här federationerna. Sambi är också så här nu för tiden då att som e-legsutfärdare, alltså den som ställer ut identitet, användarorganisationen. Det är e-legitimationsnämndens granskningsgrupp som granskar dem nu för tiden. Och det tycker jag är jättebra. Då har man ett gemensamt sätt att se och framförallt en gemensam metod för man granskar alla som ställer ut identiteter. Men sen har vi det här, ja, beroende på vem som granskar intygsutvärdaren så har man olika kravmassa på sig. Kommer e-legitimationsnämnden och granskar den intygsutvärdaren så är det enligt e-legitimationsnämnden tillitsramverk. Granskar man den från Sambi
så har man som sagt den här lite mer riskbaserade approachen där det inte är riktigt lika huggit i sten hur det här måste se ut. Och här, det har ju funnits, jag slänger förbi den, det har ju funnits i Sverige liksom en ambition av att samordna de nationella federationer vi har. Liksom, vad betyder tillitsnivå 3? Och det som händer här är att olika federationer drar lite åt olika håll. Så att, vilket gör att tillitsnivå 3 till exempel, vi är vant till att säga att ska du komma åt känsliga personuppgifter så kräver du tillitsnivå 3. Men då har vi lite olika definitioner på tillitsnivå 3 i och med det här. Och där kan man fråga sig, vad kommer det att betyda på längre sikt? Så att, ja, jag tycker det här är värt att fundera över hur man bygger tillit till de här intygen helt enkelt. Och ja, vill man fortsätta vara i harmoni, liksom, ska tillitsnivå 3, 2 eller 4 liksom, betyda samma sak i alla våra federationer? Ska de ha samma värde? Då måste man också vara i harmoni med det här. Jag säger inte att någon är bäst i världen på det här. Det finns saker att fila på det också. Men jag säger, det är lite olyckligt att man drar till olika håll i det här, hur man bygger tillit. Om vi då tänker oss den här lite stringentare tolkningen av hur man skyddar sånt här kryptomaterial, det kommer ju, det innebär, om jag tar e-legitimationsnämndens definition, den där lilla orangea boxen som sitter där under intygsutfärdaren, det är en kryptografisk kodvarumodul. Men grejen är det att det är inte det som är den stora grejen, att skydda nycklar och köpa en sån kryptobox och stoppa in nycklar där. Grejen är det här, fungerande rutiner runt det. Till exempel, hur skapar jag en nyckel av tillräckligt hög kvalitet? Vilka människor och vilka roller inblandade är för att få åtkomst till en sån kryptonyckel? Det är ganska lite teknik egentligen. Så att det där att köpa boxen, det är liksom inte det är inte det som är lösningen på problemet, utan det handlar jättemycket om vilka rutiner jag har. Och sen en annan sak, om man nu kravställer på den här nivån, intygsutfärdaren, den behöver ju ha ett gränssnitt för att prata med den här kryptoboxen också. Det är långt ifrån alla kommersiella leverantörer av IDP-programvara helt enkelt som har ett öppet gränssnitt för att göra det. Så här gäller att man kravställer, ja, hur ska jag kommunicera med det här nyckelmaterialet också? Utan att bli så här, det måste vara den produkten. Det finns öppna standarder, för det finns PKC-11 till exempel som de flesta använder sig av. Men det är långt ifrån alla som klarar av det då. Och sen till slut, på de här 7 minuterna, man kan tänka sig, vad innebär det faktum då att alla känner till MSB och FRAs granskning av e-legitimationsnämnden? Eller rättare sagt ID2-federationen. Efter den så har det ju hänt saker. Man kräver till exempel ombedda identitetsintyg. Oombedda intyg får inte förekomma. Man kräver också att själva autentiseringsrequesten mot den här intygsutföranden ska vara signerad. Så redan där bara gör man en kryptooperation utifrån SP-sidan. Det har inte varit ett krav tidigare, men det är det nu. Och då kan man fråga sig, kommer det här att ställa sådana här nyckelkvalitetskrav på SP-sidan också? Att vi ska ställa en kryptobox på varje e-tjänst? Så är det ju inte riktigt idag. Det hade blivit ganska konstigt, tror jag, om man skulle. Men man kan också fråga sig, alltså en av rekommendationerna som både MSB och FRA hade, det var att man ska granska SP-sidan också för svensk e-legitimation. Precis som man gör i Zambi. Så att jag säger, ja, jag gör inte den bedömningen att allt det där är på plats idag, men jag utesluter inte att det kommer att hända. Att man även börjar granska SP-sidan. Sen därifrån är det ganska långt till att kravställa nyckelmaterialet på samma sätt som man gör på en IDP och ställer ut identitetsintyg. Om det är någon som tycker det här var en intressant dialog så kommer vi föra ett mycket längre resonemang om det här och göra lite live-demos på det här. Om en vecka faktiskt. Om någon är intresserad av det här så är ni välkomna på säkerhetsdagen. Mm. Då är bara frågan, hur mycket nördigare än alla andra var jag här nu då? Ja, tack Conny. Vi förstår budskapet. Har vi en snabb fråga innan vårt tredje Anders kommer? Det var glasklart eller helt ointressant. Vi har en fråga där. Ja, ta. Jag tänkte, Conny, bara belysa att jag tror inte du är ensam eller vi är ensamma med att behöva ta de här frågorna. Jag vet att svenska RPS och passmyndigheten jobbar för att få elektroniska pass och kunna utbyta identitetshantering med internationella passutgivare.
Och då finns det en organisation som heter ICAO som har kravställt det här. Och det är fantastiskt jobbigt att följa, men nödvändigt för att man ska kunna lita på varandra. Och när man har byggt upp en stor katalogtjänst och riskerar att tappa en nyckel, då ångrar man att man inte tog jobbet innan. Så att, fortsätt missionera. Mm. Det var trevligt. Mm. Okay. Jaha, då tackar jag för mig då. Tack Conny. Ja. Nu ska vi se, det var en till PDF vill jag minnas. Hade du inte, nej, du har inte lagt in dem här. Så. Och sen förstoring där. Vad bra. Har klockan börjat ticka än? Nu? Ja, då kör vi. Ja, hejsan. Det verkar ju vara så att man ska heta Anders då. Men jag kallar mig oftast herr Nilsson eftersom det bryter av lite grann. Och det representerar mig en katt, så det är total förvirring här. Hur som helst. Vi har bara pratat federationer och samhäll här, så jag bryter också av med det faktum att jag ska prata lite grann om Edrom. Och ett verktyg som heter CAT. Vad är då detta? Och det egentligen så är det väl någonting som gynnar ut i en problembeskrivning som är knutet till Edrom. Och egentligen, när man pratar med Edrom onboarding, så är inte det, det här är ju som ingenting som är speciellt. Alltså, vi har pratat om bring your own device i flera år nu och försökt bena ut hur man ska hantera det på både företag och skolor och universitet och så. Och just det här med Edrom, det har faktiskt ställt det här med bring your own device väldigt mycket på sin spets. Därför att sån här så kallad supplikantkonfiguration, det vill säga hur du konfar upp din klient, ditt OS, så att det kan använda Edrom på ett korrekt och säkert sätt. För det kanske är viktigt att påpeka det att även om jag ibland kan låta som att det är något säkerhetshål i Edrom, så är det inte det så länge man har en rätt konfiguration både på klientsidan och de som tillhandahåller Edrom-tjänsten. Och då skulle man ju då, om jag hade haft lite mer än 7 minuter, kunna köra en massa demos och grejer. Utan jag har bara gjort som så att jag varit lat och refererat till en presentation som jag och en kollega från KTH, eller två kollegor från KTH, höll i Östersund 2013. Så den finns längst ner på slidesen, och slidesen ska väl finnas tillgängliga någon gång senare. Absolut. Så att, bra. Och då har vi då nästa problem varit att, ja, herregud, visst finns det verktyg, finns jättebra verktyg, men samtidigt då, om man då ska skala upp till en universitetsmiljö med kanske 38 000 studenter som vi har då hemma på Umeå universitet, då kan vi dra iväg en liten slant och licenskostnader och så. Lite grann så här resonerade vi inom Scient och någon slags tanke på att, ja, men hur löser vi det här då? Vi skruvar ihop någonting eget då. Så det är väl då grunden till det hela. Och här har jag då, innan vi hoppar in på CAT-verktyget, har jag gjort en liten snabb sammanställning bara av vad man ska tänka på. Och då har jag faktiskt efter långt och moget övervägande kommit fram till att just det här användandet av så kallade onboarding-verktyg är helt enkelt nödvändigt. Jag har sett så många exempel på trasiga, direkt felaktiga och förvirrande instruktioner där man försöker instruera användare hur de ska manuellt konfa upp det här, och det funkar inte. Det är bara så enkelt. Det är kört från början. Och dessutom så är ett annat problem med det att det uppmuntrar folk till att ta genvägar. Och sen har jag sett studentkårer då som kanske skriver någon så här, ja, men om du skiter i de här säkerhetsfunktionerna och bockar i dem där och installerar det rotcertet, då kan du komma på direkt. Jo, det kan du, men då har du stängt av all säkerhet, så det är inte heller riktigt bra. Utan onboarding-verktyg är A och O. Sen en annan grej då, och det faller ut lite grann av vikten av att ha ett onboarding-verktyg, just det faktum att för att få det här säkert, och det här är väldigt viktigt när man använder sig av lösenordsbaserade autentiseringar såsom PEAP och EAP-TTLS, att man har en privat CA-root som man har signat sitt radioserver-certifikat med. Och det i sin tur innebär att du måste få in den CA-rooten i din enhet då, för att man ska kunna verifiera det. Och
naturligtvis så ser vi ju helst också att använder man då lösningsbaserat så ska man ju inte... Vi rekommenderar starkt, eller avråder starkt från Samis sida att använda såna saker som SSO. Därför att det visar sig också att även om man gör allting rätt så finns det fortfarande en del operativsystem ute med trasiga klienter som man kan finta. Och då finns det en teoretisk möjlighet att få ut lösenorden. Men det är ett corner case. Men däremot så för att liksom ha hängslen och livrem så säger vi det att kör ni lösenord så kör ett separat lösenordsträd. Tryck inte det via AD eller ha alla dina andra rättigheter. Eller då gör som vi gör på hemmaplan på universitetet. Vi använder oss av klientcertifikat. Vi har alltså inga lösenord. Det var klientcertifikat som vi presenterade då för autentisering. Ja, hur gör vi då? Ja, då var det som så att vi tog fram då, eller vi har väl någon gång varit med i processen, men jag ska villigt erkänna att det finns ett antal duktiga människor, framförallt i Polen och Luxemburg. Och en kille i Swansea som har bidragit väldigt hårt med det här. Och det har ju utvecklats steg för steg. Vi har haft problem fram till för ett halvår sedan att det fanns inget stöd för Android. Det har dock kommit till nu. Så att man kan väl säga att nu, från och med nu så stödjer vi alla de stora plattformarna. Naturligtvis finns det andra plattformar också. Men med det här så tar vi väl 95% av det hela. Vad är det då? Ja, egentligen så är det så att det finns två ansikten av det här. Det ena är det som presenteras mot användarna. Och där blir man i princip presenterad en meny av olika profiler som man kan nyttja då, beroende på vad man får operativsystem. Man kan även snida till det ännu mer så att webbsidan försöker klura ut vad du har. Och den vägen då få en profil. Från administratörssidan så får man alltså en verktygslåda. Du kan laga ihop dina profiler. Och på så sätt då fixa till det så att du har en färdiga profiler för dina klienter då. Och i den profil så lägger du då även de här eventuella rotsean och rotcertifikaterna som man är intresserad av att få in. Det finns en del andra funktioner också. Man kan göra lite tester och sånt där också som administratör. Kommersiella alternativ då som jag pratade om. Och eftersom vi har CAT så måste det kommersiella alternativet vara DOG. Så det tyckte jag var jätteroligt när jag skrev det i alla fall. Uppenbarligen är ingen som uppskattar det här. Det roliga i kråksången här är att det finns ett verktyg som vi har testat lokalt som funkar jättebra. Problemet har ju varit kostnaderna. Men hade jag en obegränsad plånbok så skulle jag skaffa det här rakt av. För det funkar riktigt, riktigt bra. Funkar så bra så att Ruckus Wireless som har som liten logo en sån här liten skällande svart hund köpte upp det för några veckor sedan. Därav det försöket till dålig ordvits då. Men okej. Sen finns det då andra alternativ. Men det finns ingenting som är närheten av det här. Och jag vet många av mina kollegor på amerikanska universitet kör det här. Och de har väl kanske haft bättre möjlighet att investera i det hela. Och varför är det här så bra då i dagsläget? Jo, därför att det saknar då en komponent som CAT-verktyget inte har i dagsläget. CAT-verktyget stöder faktiskt EAPTLS. Men vad det inte gör är att det provisionerar certifikatet åt det. Det vill säga, du måste ha din om det blir väldigt tekniskt, din PKCS12-container med ditt klientcertifikat tillhandahållet. Så den profil som du kickar igång när kommer att fråga efter den här containern. Och så får du ange var du har den med fil, öppna fil. Och så får du ange det lösenord som är knutet till det. Då funkar det. Men det är ju ingen speciellt bra användarupplevelse. Utan vad vi försöker sikta på då är någon form av streamlinad process. Sen har det då varit en massa religiösa diskussioner på europeisk nivå. Huruvida man ska eller inte ska integrera det här. De som har utvecklat CAT vill hålla det rent från den här typen av avarter som de har uttryckt i vissa sammanhang. Så då vad vi har gjort då är att vi har just nu startat upp ett arbete. Och nu har Leif smitit härifrån så att jag kan inte peka på honom utan fått berätta själv att vad vi tittar på är en tvåstegsraket där CAT-verktyget i sin tur ska kalla på en certifikatprovisioneringsverktyg som ska lösa det här och lite förenklat så är det en modifierad version utav det certifikatprovisioneringsverktyg som Incommon-federationen
USA använder sig av. Och finessen med att ha ett sådant verktyg är att då kan man även använda det för att provisionera andra typer av certifikat till klienten. Att man kan ju tänka sig certifikat för andra typer av påloggning, signering och så vidare. Och där står vi just nu. Vi har lite diskussioner med norrmännen. Vi kanske kommer att ha diskussioner med andra. Vi får se. Stay tuned. Jag får be om ursäkt. Jag hann inte skruva ihop någon sån här riktigt snygg tiny URL. Men ni kommer ju få förhoppningsvis PDF som ni har något att klicka på. Okej, du sätter fingret på ett jätteviktigt säkerhetsfråga här för alla federationer. Du har en specifikt i Eduroam, men ombordstigning heter det, va? Ombordstigningsverktyg. Ja, just det. Påklivning, jag vet inte. Påklivning. hantering av användutrustning helt enkelt, utan den kedjan, den länken i kedjan. Ja, alltså det är lite nedlåtande samtidigt att säga att de inte fixar användarna, men liksom, man ska väl kanske hellre se det så att vi försöker hjälpa dem istället för att man pratar om det. Som du säger, trenden bring your own device som finns inom skolan till exempel, och man faktiskt uppmuntrar att man ska ha med egen utrustning. Ja. Kanske inte sjukvården ännu, eller så finns det där. Bring your own medicals. Så är det här ett stort administrativt problem då att ta tag i. Så att, mycket intressant. Tack Anders. Ja.